Hej, jag heter Hans Öjmyr och jag jobbar på Stadsmuseet och här är jag chef för våra samlingar. Och nu står jag mitt i våra samlingar här i magasinet där vi har målningar. Och till vänster om mig så ser ni en tavla som jag tror att ni känner igen väldigt väl. Det är familjen Berg och högst upp så står Anders Berg och liksom vakar över hela familjen där. Ni har träff idag och jag skulle egentligen ha varit hos er, men det kunde jag tyvärr inte eftersom jag är på Gotland idag, jag har semester. Men jag vill i alla fall här sända min hälsning till er och hoppas ni får en jättetrevlig dag. Jag vill också hemskt gärna ha kontakt med er i framtiden. Museet öppnar ju i höst och då hoppas jag att vi ses där. Men om vi får reda på några mer saker om familjen Berg så kan vi ju höra av oss till varandra. Ha en bra dag. Vi hörs och ses. Hej då!